Hej och välkomna till Inet. Det är jag som är Johan och idag så sitter jag här ute på en sommarstuga som jag håller på att göra smart. I det här avsnittet så kommer vi fokusera på övervakning och hur vi framförallt kan övervaka när vi inte är här. Och till det så kommer vi använda Netgears Arlo. Det här är ett Arlo Pro-paket, ett startpaket med 3 stycken kameror. Och de här kamerorna är väderbeständiga, trådlösa, har väldigt bra bildkvalitet, nattseende, mikrofon etc. De har i princip allt du behöver för den här typen av övervakning. Vi kommer inte visa exakt hur man installerar första gången, men det är en väldigt simpel process som du använder Arlo-appen till. Och det har du en basstation som du kopplar in med internet och med el. Sen när du har kört igång den så synkar du den här med mobilen och så synkar du kamerorna en och en. Och då är det bara att hålla inne synk på den och på en av kamerorna så synkar de ihop. När det är gjort då så får du tillgång till full kontroll och full övervakning med de här kamerorna direkt i mobilen. Oavsett vart du är så länge den här har internet. Och internet i sommarstugor är ju lite svårlöst i vissa fall. Till exempel om det inte finns dragen ADSL eller fiber eller så. Därför rekommenderar vi 4G-routrar för det syftet. Eller 4G-modem och en router. Den här som heter Netgear Nighthawk M1 är en kombination. Den har både ett 4G-modem och en router inbyggd. Och det fiffiga är att om strömmen dör, i vanliga fall då så hade ju den här också dött. Men i och med att den här är batteridriven och har en inbyggd Arlo-basstation, det finns alltså samma funktion i den här som i denna, så kan du övervaka även när strömmen har gått. Så vi rekommenderar verkligen att kika på just den här modellen för det här syftet. För där får du då kombinationen av allt du behöver för övervakning. De här kamerorna har ungefär 6 månaders batteritid. Och det är separata batterier som du bara öppnar så kan du se hur de ser ut här. Det finns laddstationer från de här så att man kan quickswappa. Men annars så laddar man direkt med kameran. Men just med sommarstugor där man är iväg under väldigt lång tid. Till exempel om man drar på hösten och inte tillbaka förrän på våren. Så kanske man vill ha lite mer tillförlitlig strömförsörjning. Då finns det bland annat solpaneler. Och de här kopplar du bara in. De är också väderbeständiga. Kopplar du in direkt i kameran så monterar du de här i närheten av varandra så långt kabeln räcker. Och har du gått om sol så kommer du få obegränsad batteritid. Men det här är ju Sverige så jag kan inget lova. Och det vi tänkte göra först nu det är att ta en lite snabb titt på vilka förutsättningar vi har. Vi har 3 kameror som vi vill täcka det här huset med. Täcka ingångarna är det viktigaste för vår del så att ingen bryter sig in obemärkt. Så nu tänkte jag ta en liten snabb tur med er runt det här lilla huset så ska ni få se hur vi tänker. Och här står jag nu framför huset och ska kika på ungefär vad vi vill göra här. Om vi tar och kikar där så har vi ett stort fönster och en stor dörr. Och så har vi 5 små fönster som inte går att ta sig igenom. Ponerar vi att våra inbrottstjuvar inte är ninjas så kan vi fokusera framförallt på dörren här fram. Sedan får jag också tänka på att här går en väg så folk kommer gå här. Och de här har ju rörelsedetektorer som kommer trigga när de känner av att någon är inom det synfält. Så därför vill vi inte ha den vinklad varken mot andras hus eller mot vägen här utan fokusera just på dörren. Och innan vi installerar dem kan jag prata lite snabbt om hur man fäster dem. Det ingår nämligen ett slags fäste. Det här är ett magnetiskt fäste som passar i den här inbuktningen här. Så att du kan välja vilken vinkel och det är en väldigt stark magnet så du kan i princip ha kameran hur du vill. Men det finns också gänger här om du till exempel använder ett stativ. Och det enda du behöver göra det är att sätta en skruv som du då trycker ner och fäster denna med på en yta så. Sen sätter du på kameran så kan du då vinkla den. Då kommer den sitta så. Och värt att tänka på när du placerar den här det är att det här har en väldigt vid vinkel. Och du kan ju köra igång den här och kolla i mobilen och köra live då. Så kan du se exakt vad du ser. Vilket vi strax kommer göra. Sen när du väl placerar den så kanske du ser att det är en viss kontrast här. Det finns olika kamouflagehelgen men i det här fallet hade en enkel bräda räckt. För den här har så pass vid vinkel att den kan i princip skära här då. Så om du har haft en bräda här så ser man inte utifrån när man kommer. Så det vi gör nu det är att kameramannen står med min mobil och spelar in live-feeden från den här kameran. Så ska vi försöka hjälpas åt och placera den här på bästa sätt. Jag tippar att den ska vara här någonstans, lite vinklad mot dörren så att vi inte får vägen bakom kameran. Samtidigt som vi täcker hela dörren. Och här på baksidan så har vi dels en uteplats, en brygga. Så vi vill kunna bevaka och sen se ifall det kommer haj så vi vet att vi inte behöver simma just då. Och sedan så har vi också ingångar och fönster här på baksidan som vi vill täcka. Och där kommer vi täcka med 2 kameror. En här på utsidan i hörnet som tar i princip hela den här uteplatsen på övre plan och hela nedre plan.
Och med den andra kameran som vi har inomhus så kommer vi få ett ytterligare lager som täcker de här fönstren, de här dörrarna och 2 fönster på sidan. Och här på baksidan har vi ett naturligt väderskydd i den här balkongen, så vi tänkte utnyttja det och placera den precis under här. För då täcker vi hela området här utanför samt stor del av dörrområdet. Värt att tänka på är att vi kommer tappa lite av vinkeln här på grund av denna. Men man ser ändå ifall någon står här utanför, och sen har vi den andra kameran då för att se inifrån om de faktiskt står precis utanför. Och på grund av att vi har bra med sol här på baksidan tänkte vi också passa på att installera en solcellspanel. Värt att tänka på är ju att om man kopplar via kabel, att den här sticker ut en bit, så man kan inte komma ner lika mycket på vinkel om man använder denna. Men använder du ett 360-stativ som också ingår till solcellspanelen och som går att köpa som separat tillbehör, så får du långt mycket bättre rörlighet. Så vi rekommenderar att investera i dessa ifall du behöver komma åt snäva vinklar eller bara ha nedåtriktade kameror. Och solcellspanelen kommer vi fästa här ute för att det är mer sol, så att man inte täcks lika mycket av balkongen. Och sen är det bara att sätta i kabeln. Vi kommer inte behöva vända oss med någon kabelkanal eller så ha lite överseende med detta. Och här har ni kameran på insidan. Den har vi satt upp i hörnet så att vi får alla fönster och alla dörrar här på baksidan. Så den här täcker precis allting. Så kommer någon trallandes här runt huset så kommer vi se det. Kommer någon trallandes från bryggan så kommer vi också se det. Och på det här sättet, om man inte har möjlighet att täcka allt utifrån, så kan man då täcka det inifrån och titta ut istället. Så nu har vi installerat våra 3 kameror och tänkte visa lite hur det ser ut när man bevakar dem i appen. Så att den som sitter här med en kall bira på sommaren bara kan ta upp mobilen och kolla vad som försiggår vid dörren ifall det kommer en pushnotis i mobilen. Vi kommer inte gå igenom hela appen, men vi tänkte snabbt gå igenom de viktigaste funktionerna, hur upplägget är. Vi har 3 flikar där den mest intressanta just nu är enheter. Där ser vi våra kameror, så står det också när de senast hade en rörelsedetektion. För den går då igång och spelar in automatiskt när den känner igång att någonting rör sig utanför. Och det här ställer du in helt själv. Det kan vara helt av, det kan vara på så att den spelar in varenda gång någonting i närheten eller enligt schema. Skalar vi på Waterfront där nu då, så för 9 minuter sedan börjar den spela in. Och som ni ser så har vi flyttat den kameran lite så att den är lite mer ut mot vattnet, för vi vill komma åt och se himlen lite så man kan kolla vad det är för väder när man sitter, vart man nu sitter och är lite sugen på att åka ut i sommarstugan. Nu tryckte jag på live och då ser ni exakt vad min kameraman står och gör. Han står och glor på kameran här, ser det ut som. Ja, det stämmer. Och så sitter jag vid bordet här. Och till vänster om enheter så har vi något som heter läge, och det är olika förinställda snabbkommandon. Till exempel att du allokerar att en kamera ska göra en viss sak. Så klickar du bara där så kommer det ett visst sätt av regler att börja gälla. Jag har redan gjort en som heter borta. Vi kollar vad den har för regler. Om följande händer då är att jag har valt Waterfront-kameran, och om den upptäcker rörelser så ska den spela in video och jag ska få ett pushmeddelande till mobilen. Så om vi sparar den, aktiverar den och ber min kameraman gå ut och gå på bryggan här då, får jag direkt ett pushmeddelande. Rörelser har upptäckts på Waterfront. Ja, då tar jag och kollar vad som pågår på Waterfront. Ja, där ser jag han gå. Och då kan jag direkt välja här om jag vill sätta på larmet eller inte. Hade varit lite kul att skrämma upp grannarna kanske, men det låter väldigt mycket. Så jag struntar i det för den här gången. Och innan vi avslutar så vill vi först bara säga att det här är tillfälliga lösningar ifall ni undrar om någon granne eller något kommer klaga. Det här är bara för inspelningen. Vi kommer finjustera allting sen så att det bara håller sig inom tomtgränsen. Så det är väldigt viktigt att tänka på att respektera sina grannar och deras integritet så att du inte har kameran vinklat hur som helst. Och det här var vår genomgång av Arlo och hur vi använder det på just den här sommarstugan. Förutsättningarna är ju annorlunda för varje hem och varje sommarstuga, så tänk lite och planera lite innan kanske. Se vilka vinklar som kan vara värt att täcka så du vet hur många kameror du behöver och vilken typ av montering du behöver. Hoppas ni känner att ni har lärt er någonting om övervakning och om Arlo från det här avsnittet. Och är ni själva sugna på att testa det här så har vi alla grejer som vi använt här i vårt sortiment. Både den här routern Nighthawk M1 och hela Arlo-paketet med tillbehör. Så sväng in på jenne.se ifall ni är sugna på att testa det här själva till ert hem eller till er sommarstuga. Och det här var Johan på Jenet. Hoppas ni uppskattade videon och att vi ses i nästa avsnitt där vi kommer att prata lite om Z-Wave. Har du inte sett första avsnittet förresten så pratar vi där om Philips Hue och hur vi kittar upp den här sommarstugan med smart hembelysning. Men vänta, vi har ju ett eldprov kvar. Vi kommer åka tillbaka till studion nu och testa hur Arlo funkar när man kopplar upp från mobilen när man är någon helt annanstans.
Så nu ska vi sätta oss i bilen och åka några mil så ska vi se om det funkar även därifrån. Så, nu är vi tillbaks i studion. Bevis på det är att jag inte har samma hår längre. Så förhoppningsvis tror ni mig när det inte är samma dag. Det vi ska testa nu är att kika på om vi faktiskt kan se hur det ser ut när vi inte är på plats. Nu är vi några mil ifrån sommarstugan tillbaks i studion. Vi är bara uppkopplade via internet och vi vill se om vi faktiskt kan se vad som försiggår ute i sommarstugan. Så om jag trycker här på till exempel inomhus då, försöka se om vi kan gå live. Ja, det ser ganska trevligt ut där ute. Se om vi vänder ner den. Ja, så här då är en live-uppdatering. Ser exakt vad som händer. Och så kan jag sätta på mikrofonen om jag vill prata. Nu är det ingen där, men till exempel om det har varit en inbrottstjuv så är det bara för mig att fråga inbrottstjuven om det är bra väder, om det är värt att åka ut just idag då. Och så här ser interfacet ut på datorn. Det är alltså genom webbläsaren. Så här har vi våra 3 kameror som vi kan kika på och se status. Till exempel att Waterfront-kameran som vi ska vinkla ner nu efter detta har strömförsörjning med solcellerna. Här har vi då biblioteket. Så 19 april så har den reagerat väldigt mycket. Så här har vi då vår kameraman och inköpare som är och pillar på kameran. De ser lite konfunderade ut. Men det funkar ju uppenbarligen så de har gjort ett väldigt bra jobb här. Hoppar vi över till läge så är det alltså här man styr om den ska ha rörelsedetektion och ljuddetektion och så vidare på. Men också här du hanterar schemat. Och här längst bort har vi övriga inställningar. Och som ni ser så är desktop-varianten i princip bara en lite mer lättanvänd version av appen med samma funktioner. Så det är bara en extra bonus egentligen. Och nu är det dags att avsluta den här videon. Hoppas ni har fått upp ögonen för smart hemövervakning och framförallt Arlo som vi tycker är ett väldigt smidigt system. Men nu så säger jag hej då för det här avsnittet. Ni är mycket varmt välkomna tillbaka till nästa där vi går igenom Z-Wave. Till Arlos får du också med några fiffiga klistermärken som utannonserar att du har bevakning. Så det är bara att klistra upp dem på en ruta som sådan och njuta av att du har väldigt dålig koordination.